Vad är det som pågår? Säger du kanske. Processen. Säger han. Processen. Säger du. Processen är inledd så vi är här för att meddela dig det. Vad då för process? Jag häktar. Ja, ja, just det. Häktad. Häktad för vad då? Ingen aning. Vi är här för att hjälpa dig. Fattar inte du att vi är här för att hjälpa dig? Lycka till, unge man. Lycka till. Den här processen kanske inte är så farlig. Va? Man bestämmer ju själv hur mycket man vill låta sig påverkas av den. Den pågår och pågår, men det är ju inte säkert att någonting kommer att förändras. Du, har du inte lärt dig någonting? Är det så man ska minnas dig? Han lärde sig ingenting. Den pågår och pågår. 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 Sjung om studentens lyckliga dag. Låt om oss fröjdas i ungdomens vår. Än klappa hjärtat med friska slag. Åh, den ljusnande framtid är vår.